Nyhetspanelen är här. En hel radda ämnen står på tur. Bland annat regeringsbildningen. Det har gått över 2 månader sedan valdagen, hörde du. Ingen regering. Ja, alltså, nu är vi för tjatiga här, men det är det vi ska börja med. Nu igen, helt enkelt. Annie Lööf sitter med sonderingsuppdraget. Hon har en vecka på sig enligt talmannen. Vad nytt skådar ni efter denna sonderingsrunda, Veronica? Men jag tror nog ändå att hon kan, alltså, om hon nu gör det hon har sagt, alltså att fokusera på annat än statsministern i första hand, utan fokusera på vilka som kan antingen regera tillsammans eller som kan hitta möjligheter att få ett aktivt samarbete, så tror jag nog att det, ja, men det måste ju lyckas någon gång. Vi kan ju inte ha det så här. Ja, och vad jag förstår så ska hon utgå ifrån då sakfrågorna, och där har vi ju sett under förra mandatperioden en hel del överenskommelser. Men sen så måste vi ändå ha statsminister. Ja, det måste vi. Ja. Nej, men alltså, jag tillhör ju de som inte gnäller så mycket över att det tar lång tid. För det finns inte något alternativ. Det kommer att ta lång tid. Du tycker att det är skönt kanske? Ja, faktiskt. Lite i hemlighet så tycker jag att det är ganska skönt att partiledarna är ganska lågmälda för tiden. Så här. Ja, det får man lov att säga. Nej, så jag tycker inte, men nu har vi kommit till en situation där att jag kan tänka mig att det är bra att de får göra den här sonderingen faktiskt. Det är jättebra. Det är kanske något alternativ som körs i botten. Men det som skymtar efter det här, det är väl egentligen bara 2 alternativ kvar. Antingen extraval, eller så kan det sluta med det som det är mycket väl, det är mycket troligt på många sätt. En S-minoritetsregering helt enkelt, som kan samarbeta åt olika håll. Bara S? Ja, alltså jag tror att det har jag trott ganska länge, därför att det skulle göra att det skulle vara lättare att hantera det, tror jag. Dels har det legitimitet också, eftersom det är det största. Jag säger det här inte därför att jag är socialdemokrat faktiskt, om du nu misstänker det. Utan därför att det faktiskt är den enklaste, det som skulle kunna fungera. Det är det största partiet, och därför framstår det väl som ganska legitimt i folks ögon. Det är svårt att sätta Annie Lööf som statsminister. Hon har så pass, det är ett litet parti hon företräder. Det brukar inte funka helt enkelt. Så att, och det normala i de flesta länder är att det största partiet levererar statsminister. Mm. Men det här är ingenting Lööf kommer att sondera fram, att förresten vi kör på Löfven. Nej, men det kommer att kanske, jag tycker det är jättebra att de gör det, särskilt med den ingångsvärdet där, alltså att prata sakfrågor. För i slutändan är det där man också måste hamna, någon typ av överenskommelse. För mig är nästan obegripligt hur ansvarslösa partiledarna från etablerade partierna är. För det här låg i korten så tidigt att det skulle landa ungefär här. Och de borgerliga hade ingen som helst plan, vilket är ansvarslöst i sig. Och idag har vi en situation där de har drivit Sverigedemokraterna framför sig, så att de är nu Sveriges andra största parti. Det är 21-22% de har. Och de håller dessutom på att driva dem i famnen på Moderaterna. Så vi får det högerblock som då resten av vi får en polarisering av Sverige där de etablerade partiledarna pariastämplar 1 miljon av Sveriges väljare. Och hur ska vi få dem? Hur ska de få förtroende för att någonsin lockas tillbaka eller fundera på en politik som håller samman det här landet? Men problemet var väl, förlåt, ja. Nej, men problemet var väl på något sätt att jag tror att allianspartierna var lite för tvärsäkra på att det här skulle ordna sig. De skulle... Men kunde de på vilka grunder? Ja, på vilka grunder då? Absolut. Alltså, man såg en tydlig klyfta i mitt genom alliansen som nu håller på... Men det måste gå att hitta några gemensamma ytor med Sverigedemokraterna där, som är neutrala och som inte är att de ska lämna EU eller att de inte ska ha någon invandring i Sverige. Ja, det måste gå att hitta någon sorts bro över så att det blir, man börjar resonera också med den delen av landet som uppenbarligen är väldigt missnöjd med vad som händer i Stockholm. Olika saker. Alltså, det ena är ju att rösta på Sverigedemokraterna betyder ju inte nödvändigtvis att man ställer upp på deras grundideologi, utan man är lite förbannad på sakernas tillstånd. Det ska naturligtvis de etablerade partierna ta på stort allvar, för det är ju ett slag mot de etablerade partierna. Men det betyder ju inte att man ska samarbeta med ett parti som är i grunden ett neofascistiskt parti, även om de lyckas locka högerpopulistiska väljare eller röster. Så det är ju någonting annat. Men samarbetet och talar med regeringskonstellation eller etablerade, nej, det säger inte jag heller. Men jag ser ingen som helst möjlighet idag att inge förtroende till den miljon som faktiskt har valt att protestera mot etablissemanget. Det tror jag mer beror på att de etablerade partierna tjafsar. Alltså lite det som Jenny började med. Nu är vi där igen, nu ska vi köra ett varv till. Och då är det lite viktigt. Jag förstår Göran Greiders, liksom, det får ta tid och det här är viktigt och vi måste ha. Men det får inte ta tid
på det sättet att det bara blir liksom bladder, bladder, bladder. Men till och med jag börjar tröttna på. Ja, men alltså, man kan definitivt säga att de kunde, alltså, talmannen kunde ha, istället för att ge 2 veckor åt var och en och sondera, kunde det varit 3 dagar. Det är väl inte så svårt att få ta på folk på 3 dagar. Så positionerna är rätt välkända. Liksom. Ja, jag menar, så att det